Hallå och välkomna till egentligen början på den här vloggen, fast det här är liksom långt efter. Den här vloggen har pågått också för länge, men jag har inte tagit mig någon tid att redigera. Nej, det har jag inte, för jag har varit med dig. Visst. Det är i alla fall söndag kväll och jag har jobbat idag, jag har jobbat hela helgen. Och sen efter det så mötte jag upp Felicia på gymmet i stan och alltså inte gymmet, men det är gymmet vi tränar på. Jag kör ett B-pass och nu har jag precis kommit hem och ätit middag och klockan är 19 och jag jobbar imorgon också. Sen är det en dag. Vi har precis fått nya gäster i gårdshuset, 5 personer. Gud, nu fick jag säga, det är Johan som har fått vara där och fixa, för jag har jobbat och så. Så jag har inte riktigt koll. Igår jobbade jag också och sen efter det hade jag bestämt med Jennifer, alltså min kollega, och hennes kompis att vi skulle ut och äta på Pinchos. Sen var jag ju tvungen att ta mig hem och Johan var och liksom drack lite öl på annat håll, så jag hade inte så många alternativ än att boka hotell, ta taxi eller helt enkelt dricka alkoholfritt. Så det fick bli det. Men vi har eventuellt bokat in samma lilla gäng lite extra kul om typ 2 veckor när vi har ledig helg ihop igen. Så då. Ja. Så det var det. Det var jätteroligt. Vi satt egentligen bara på Pinchos i flera timmar tills de sa nu har ni inte kvar ert bord här. Och då gick vi in på, var sa vi då? Ja, vi gick bara tvärs över till Taco Bar. Men i alla fall, jätteroligt. Alltså jättekul. Vi hade så trevligt. Så det är jag glad för. Och ja, sen skulle jag ju jobba dagen efter idag alltså. Så gick hem och, eller gick jag, tog bilen hem och kollade på Mello. Ja, nej men det var väl det. Jag har försökt få ut den här bloggen så länge nu, men idag kommer den ut. Ja. Så vi ska börja redigera färdigt, lägga in det här klippet som en start och sen gå och lägga sig. Eller hur? Nu spanar du på någonting. Vad spanar du på? Vad spanar du på? Hallå? Hallå? Vad spanar du på? Ja. Ska vi säga tack så? Nej. Gud, slutet har jag gjort. Det slutet var i dåtid. Det här är nutid. Idag, när bloggen kommer ut. Ska vi säga hej och välkomna till en ny vlogg. Ska vi det? Går vi det? Ja, okej. Hej och välkomna till en ny vlogg. Vi hoppar in när jag käkar en avokadomacka någon morgon för flera veckor sedan. Äter avokadomackor. Jag tycker avokadon har varit bra nu. Jag sa i förra vloggen bara att det är ju helt omöjligt att hitta bra avokados. Men nu existerar de. Jag har också kört massa detox-shampoo i mitt hår nu på senaste, så det har blivit liksom ännu mörkare. Jag har typ börjat få min egen hårfärg hela vägen och jag ska boka tid hos en frisör och liksom ljusa upp det, men det är dyrt. Så vi får se när det blir, men jag tänker kanske en månad kanske. Men jag brukar dra ut på det, så det blir ganska långt mellan varven. Men så här mörk vill jag inte vara. Okej, jag ser att kameran håller på att dö. Alltså vet ni vad jag älskar? Det är att Johan har börjat gilla att laga lite mat. Alltså, ja. Så nu kommer jag hem från jobbet. Johan har varit hemma idag för att det alltid var grejer som jag blev så och så. Men så han har bankat, alltså det här är ju avancerat för att vara oss, jag vet inte, andra kanske gör sånt här varje dag. Bankat kycklingfilé och stekt någon sån här panering så det är såhär jättekrispigt och gott. Och här har jag gjort någon egen jalapeno majonnäs. Jag har inte rört majonnäs i alla fall. De här var dock inte egna. Men, och så sa jag i förra vloggen att vi äter aldrig pommes färdiga, men nu gjorde vi det. Ja. Jag ska bara säga en sak här, för nytt dock en pommes i den här lime-chalapeno grejen. Det är den godaste dressingen jag har ätit. Det här var så kul. Vi har faktiskt hunnit vara och
träna här nere i byn, bara armar jättesnabbt pass. Och nu är klockan 9:30 kanske, jag vet inte, det är ganska mycket. Vi ska kolla på Bäst i test, äta godis. Och Johan hade köpt någon sån här när han var till listspecialisten. Vad sa du, att det var något UF-företag? Ja, jag förstår det som att det var... Som gjort någon typ läsk. Åkerbär. Ja. Gott, vi häller upp. För att vi får gäster ikväll. Och samma dag som de lämnar kommer nya. Och jag vet inte hur vi tänkte när vi accepterade bokningen. För vi är ju på jobbet. Nej, liksom. Nu ska vi byta folk. Så att, ja, vi får se om Johan kanske kan ta sig hem. Annars vet jag inte hur man kan avboka dem. Men det känns ju, ja, jag vet inte. Vi vill ju såklart renbädda och se så att det ser allt för stökigt ut. Nu skulle de andra bara sova 2 nätter, så det kommer ju inte hinna bli liksom dammigt direkt. Men man vill ju ändå fräscha till. Och nu fick jag feeling. Och ska med Angelica på Mio i Öjebyn. Och se om jag hittar någonting. Jag känner att det behövs egentligen då såklart ett soffbord dit. Egentligen ett soffbord, men jag tror inte att jag kommer hitta något soffbord som är billigt. Men jag hade velat köpa bordsunderlägg, bordstabletter till gårdshuset för att det ska kännas lite mer typ ombonat. Det hade varit jättebra om jag kunde hitta typ en matta till oss eller någonting. Vi är ingen i köket för att vi hade en hund på besök en gång som kissade ner den det första han gjorde. Och sen kände vi, ja, det får väl vara där då. Och sen så har Pixie spytt på den. Och då var det ingen bra matta längre. Så skulle behöva ny samtidigt som jag vet att det kommer hända någon olycka igen. Ja, vi får se. Och varför jag far till just Mio är ju för att man har fått de här bondcheckarna. Jag vet inte om jag kan använda Johans också på ett separat köp. Eller om... Så mycket snö. Johan ska skotta också. Jag vill inte att någon granne ser mig med kameran. Men jo, det känns lite mer värt att få dit och använda någon bonuscheck ifall det inte såg där. Än att köpa liksom dyrare tabletter, borstabletter någon annanstans. Och så. Men vi kanske syns på Mio, vi får se. Han tänker lika. Ser inte ens dig. Ja. Jag skulle också ha tagit mina ugs. Kolla på den här popcornmattan. Den var på rea. 41% eller något billigare. Ganska stor, jättemjuk och skön. Så den ska vi ha till oss. Där är underläggen som jag hittade. Men ja, det får duga oss lite städ. Okej, oj. Det kändes som att jag inte hade någon hår. Så. Alltså det blåser så mycket. Men vi ska i alla fall försöka grilla. Då ska vi se här. Johan och håller på med traktorn fortfarande. Det här var liksom fångsten till gårdshuset. Alltså nu är det ju verkligen sol i alla fall där borta vart vi ska sitta. Och så hoppas jag att vi liksom sitter tillräckligt, vad heter det, vindtätt. Men gud, vad säger man? Vi får se. Jag tänkte ju eftersom att vi har lite grönt här inne att vi skulle ha haft de här gröna här också. Men med tanke på att det inte ser så bra ut i köket så kanske man ska vara i köket istället. Samtidigt så kanske man kan låta... Det här blir inte heller bra. Okej, de här var kvar här. Och så kör vi de här. Det blir nog jättebra. Så, 3 stycken och så får vi ha den här
gör så här. Så. Och lite så här omlottigt en stund. De får väl lösa det där själv. Det är inte så svårt att flytta på dem. Köpte även den här sprayen. Och det var bara för att det skulle komma upp i liksom det här. Hoppas den har förgått nu. Ja, men ändå. För att jag skulle komma upp i den här, så att jag får den här checken. Så ja. Jag sprayar lite överallt så här. Oj, jo, den luktade verkligen fräscht. Man kör ju bara lite. Så här, man kan spraya på kökshanddukar. Här måste vi verkligen göra någonting. Typ byta ut mattan, kanske måla bordet. Nya underlägg. Ja, så. Nej, nu luktar det bra. Och sen köpte jag ju den här. För jag tänkte byta ut den där mot någonting. Så det är väl det nu idag. Jag kommer sluta med att jag vill ta med den här in själv. Jaha, det var ju intressant. Då går ni på att tända. Gick inte att tända, men det var väl ändå ganska fint. Ska fixa. Så att det går att lösa. Så, finare, bättre, ja. Oj, det var lite blöjt. Ska vi se om popcornmattan kan vara... Nej, den var inte. Jag trodde den skulle vara mycket längre, men det var den ju inte. Åh, vad gosigt. Passar perfekt i vår fina toalett. Wow, gud vad mjukt. Den här kommer bli smutsig på en gång för att hallen är liksom här. Så det bara, jag vet inte, varken jag eller Johan går in med skor här, säger vi. Ingen aning om det stämmer eller inte. Men på något sätt så liksom hamnar allt typ skräp utifrån, halm, grus, gräs. Så vi får se om det funkar. Vi provar i alla fall. Här ska vi se. Kanske inte jättebra, men den här vart in till oss. En turkanglas. Superfin. Liknar ju... Är det Itala eller Alvar Aalto? Eller är det samma? Nej men gud. Ja, den var fin i alla fall. Och ni vet att jag pratade om att jag hade inga bra vas att ha turkaner i. Så att nu har vi det. Så jag bara lägger dem i kallt vatten. Så... Och så önskar jag bara att det här trädet kunde försvinna. Det är ändå ganska högt upp. Alltså ni ska se hur högt det snö det är. Ser ni? Jag tror inte att jag kommer ihåg att ta med mig allt. Ja. Kniv, kanske rostad lök. Ja. Jag sätter mig med Pixie. Ja, men ja. Du, kanske kan du ta in något mer, eller ut något mer att sitta på. Typ röder ut i jacka eller något sånt. Ja. Så, oj det var mycket ljusare än vad jag trodde. Men alltså det börjar ändå bli typ ganska mysigt här. Den här lampan fick hamna här nu, den går så mysigt ljus. Det är ju kanske inte riktigt min stil, eller vad ska jag säga. Jag köpte den precis, men det var för att jag tänkte att den skulle vara fint i gårdshuset. För att den har lite sådär, men ja, jag vet inte. Men då tog jag ändå hit den och tänkte, ja, funkar. Imorgon har vi kanske tid att göra väggen. Idag blir det bara massa annat. Där har jag lagt två. Den ena har jag ingen poster, för jag funderar på om jag måste beställa kanske någon poster. Jag ska se om jag kan hitta någonting som ändå matchar. Och sen vill jag byta ut typ alla mina vita till de här, och så fint. Men det som är snyggt var att de där matchar till bordet. Ja, det blir mysigt. Det är en varmare känsla här inne än i vardagsrummet. Så jag funderar på om man ska liksom köra lite så här. Om man ska köra lite varmare färger. Här inne kanske beställa någon sån här i någon lite lyxigare variant. Från typ artilleriet eller något. Den här basen var inte jättebra för tulpaner. Den var alldeles för hög. Så jag vet inte varför jag trodde att den skulle vara en perfekt
tulpanvas. Så är någon gång en fönsterbräda här också så att vi får plats med någon ordentlig lampa och lite grejer. Vi kanske också ska åka och gå på isen. Mm. Ja. God morgon på er. Alltså, solen lyser in. Vi har sovit. Vi sov till 9:30 och då vaknade jag och bara, Johan, alltså nu måste vi gå ut, grisarna måste ha frukost. Så ja, nu är det typ någon timme senare, vi äter frukost också vi själva. Och nu ska vi ut. Vi ska inte grilla idag för att jag orkar inte liksom ta tag i mitt hår igen. Så plus att jag tror att det är ganska kallt. Men vi ska gå ut och sätta oss i solen i alla fall. Men jag måste bara visa vart det här ger mig lugn. Det är liksom städat och rent och härligt. Och så bytte jag ut de här röda. Den färgen stressar mig. Nu behöver jag lugn. Och det här ger mig lugn. Ja. Så känns bara att vi måste måla. Men vi måste hur som helst måla taket. Vi sa ju att jag beställt en taklampa. Ni ska få se en bild på den sen. Jag beställde den till Mio, eller som via dem. De hade bara visning 6 i butiken. Så vi får se när den kommer. Och sen hoppas jag att vi gör väggen, men nu vill vi verkligen ut. Och sen har jag en samarbetsvideo som måste ut idag, så jag måste sätta mig och redigera färdigt också någon gång. Men nu ska vi gå ut. Kom, Pixie! Hallå, ser vi någonting? Vi sitter i alla fall och solar. Hoppas jag får fräkna. Och jag har faktiskt solskydd. Lite grann, i alla fall. Hör du det? Vad sa du? Hör du det? Nej. Nej. Tänkte väl. En av våra planer är att göra... En av alla planer är att göra en riktig grillad tid. Alltså, ja, så som vi tänkte där borta vid lusthuset. Där... Att vi la grus, men det var ju som ingen bra plats att göra i solen eller någonting. Men att vi gör det här då istället. Och den där ska ju Johan, han ska hugga ner ganska mycket träd. Men ja, och så att man gör egna bänkar och sånt hit och så. Någon gång när vi har tid med det. Och vi vill ju också bygga ihop bastun. Och ja, gud, det är så mycket. Det blir inte så mycket av något. Men idag kanske vi färdigställer väggen i matsalen. Det hade varit skönt. Visst, Pixie? Visst. Hallå? Har du sett en fågel? Vad sa du? Kanske bättre för det. Ja. Skönt, nu ser man något. Jag vill kolla på all trafik här. Det är faktiskt trafik där nere ibland. Det är skotrar, någon som är ute och går. Och det är långt där borta. Skoterleden går ju där nere. Ja. Här kommer snacksbrickan. Leveransen. Ja. Jag har beställt lite gottis. Ja, det är nog jag det. God morgon hörni, alltså kolla här. Hela väggen är uppe. Vi ska måla... Jag tror hela sidan en gång till, men framförallt här då. Så det kanske blir 2 varv här och så 1 varv där, kanske. Det känns så kul att vi liksom äntligen har gjort färdigt här, så kan man liksom glömma det. Nu, alltså, det som behövs är taklampa, det är ju på väg. Och sen ska man liksom, täcka kanterna så att det ser liksom lite mer inbyggd ut. Vi måste också måla taket, för det har ju släppt lite här och där. Vi målade ju bara 1 varv när vi målade. Och sen har vi kvar den där lilla blåa fläcken. Men då är frågan om man ska göra så här glansigt som vi har här. Eller om man ska göra liksom matt som vi har här och i köket. Och just nu är jag lite inne på glansigt, för jag tyckte det är som... Det känns härligt på något sätt, jag vet inte. Typ skönt. Vi får se. Det blir nog vitt i alla fall, för att jag vågar inte. No, no, no. Den här ska målas färdigt också. Jag vet inte om jag ska måla vit eller i... väggfärgen ännu, och det är därför den liksom är som den är. Plus att jag och Johan inte är jättebra på att färdigställa våra saker. Vi tycker det är roligare att börja på nytt. Sen måste man ju måla listen en gång till, för det är ju väggfärg på dem överallt. Fixa en liten poster hit, bestämma vad jag ska ha på. Jag har liksom bara slängt upp allt i en hög.
matta behöver vi. Vet att jag vill ha en rund i alla fall. Här är, vi har gårdsgäster som har sin bil där nu. Det här rummet är lite tråkigt för det kommer liksom aldrig in sol hit. Det är bara alltid mörkt. Men jag ska absolut sätta mig här och äta frukost nu. För jag tycker att det känns så trevligt här inne nu. Där är fram en massa hudvård och sånt som jag håller på med nu för att det är morgon. Jag ska också fixa mitt hår, jag ska iväg till jobbet. Det är måndag morgon och det är ljust. Alltså fattar ni, nu har det liksom verkligen vänt. Men jag fick ju en Alla hjärtans dag-present av Johan. Och då har han gått in på Kix och köpt eye patches från Xlash. Jättekul. Men han kan också tycka att det är lite skönt att sitta med de här. Så att det har vi gjort. En gång i alla fall. Jo, en gång. Ja. Oftast vill jag ju ha dem på morgonen för jag tycker det liksom ger lite mer då. Men han har inte tid på morgonen så att det blir ju på kvällen i så fall. Så jag tror inte att det kommer bli så jätteofta faktiskt. Jag har ju också, nej men gud. Jag har ju också en massa ny hudvård nu. Eftersom att jag tog slut på så mycket. Så vi ska gå igenom mina empties. Och liksom vad jag tycker är värt att köpa av dem. Och vad jag kanske tycker ni inte behöver köpa. Eller jag för den delen igen. Och sen vad jag har köpt för någonting. Mm. Men det ska vi inte göra nu. För att nu ska jag äta frukost. Och sminka mig. Och fixa mitt hår. Gå ut med Pixie. Och göra färdigt framsidan till min vlogg. Och åka till jobbet. Jag kommer hem 19. Nej, jag slutar 19. Så jag är hemma typ så här 7:45 eller någonting ikväll. Vi får se när vi hörs. Kanske till helgen eller någon gång lite här och där under veckan. Men jag jobbar alla dagar den här veckan. Kommer hem hyfsat sent ändå. Så vi får se. Är i gårdshuset. Vi ska få gäster idag. Som egentligen skulle ha kommit igår. Men de vart en extra person. Och så vart det, jag vet inte om de har bokat fel. Men det gör ingenting. Bara bra för oss att det vart. Kolla här i Johan bäddat. För de bokade en till person. Jag ska byta ut den där skärmen mot den här skärmen. På Mio köpte ljusstakar till mig själv. Och sen en sån här fast en mindre variant. För att kunna byta ut den här skärmen. För att den har inte. Riktigt passat. Vi ser ju alla att det där var inte. Den passade inte riktigt. Men ja. Då sprayar lite grann med den här så att det. Det luktar gott också. Så, måste fixa någon lampa dit i hörnet. Ser ni vilket slask? Alltså vad det är, usch. Det har typ regnat i Luleå, jag kom precis hem från jobbet då. Klockan är 7 en fredag kväll. Johan får till 04 och köper prisare för det hade vi inte här i byn. Alltså jag tycker att det verkligen är på väg att bli mysigt här inne. Jag måste komma på vilken poster jag vill ha för jag vet inte. Här är ljusstakarna. Vänta, vi lägger ner den här först. Ska vi se. Där hade jag redan. De här ljuslyktorna från artilleriet är så fina. Alltså jag tycker att det är så fint när man ser sådana bubblor. Jag tycker att det blir så mysigt. Vi ska måla sista här i helg. Men den här lampan gjorde ju sånt himla fint sken. Så det var därför jag köpte den mindre lampskärmen på Mio till gårdshuset. För att jag vet att den blev liksom, det belyser så fint. Mm. Det har som inte dykt upp någon post. Jag har kollat på alla sidor och jag vet ingen som känns såhär 100. Den här tycker jag är jättefin. Här är ljusstakarna som jag köpte nu. Ni kanske känner igen. Ja, men delvis då för att de finns på Mio såklart. Men jag har också en sån här sen innan. Ni ska få se den tillsammans med en helt annan typ. Som är i vardagsrummet. Oj, jag tyckte om dem. Eller den väldigt mycket. Så nu vart det liksom två olika längder där. Mm. Här har vi hängt upp spegeln. Jag vet inte om vi ska ha den där. Men den ger ju såklart lite värme. Här har jag börjat sitta nu när jag fixar mig och sånt. Men, och då funderar jag på om man skulle ha något litet
bord och vi har som ett halvmånebord som jag skulle kunna hänga upp här. Men jag tror den är lite kortare än vad spegeln är, så det kanske blir jätteknäppt, jag vet inte. Och ja, som vanligt måla in i väggfärgen. Eller ha den som den är, vi får se. Den där har jag inte riktigt hittat hemma än, den där fönsterlampan. Och så ska vi ju någon gång när Johan får tid och så bygga ut fönsterbrädan så att man faktiskt kan ställa saken, så den är jättetunn. Ja. Gjorde också ganska mycket här att ha bordstabletter. Sen såklart det mattar om, men ja, det känns såklart lite slösigt. Och så är det oftast ganska dyrt och då vill man ju verkligen, verkligen veta vad det blir. Sa jag det att taklamporna är på väg, men det var 5 veckors leverans eller någonting. Så det känns lite segt. Så här ser det ut här nu. Ni kanske redan har sett det. Men ja, vi ska kolla på Bäst i test. Och så kommer ju som sagt någon som ska bo i gårdshuset nu ikväll någon gång. Jag försökte också säga att de hade bokat fel datum. Men eftersom att ingen hade bokat nu ändå. Förutom samma dag som de här åker hem. Så då gick det bra att bara liksom byta dagar. Och sen fick de med sig en till. Så ja, då får vi lite extra pengar för det också. Och så. Ja. Jag bör verkligen gilla vårt hem så mycket. Här ligger en typ. Den här är förresten jättebra. Nu är den verkligen, verkligen slut. Men väldigt, väldigt skön. Så smörjer kroppen med. Och så vill jag ha någon liten fotölj. Jag har hittat en jättefin typ blå på Ellos och även en rosa. Blått känns väl kanske lite mer som att man kanske inte tröttnar på det. Sladden har vi inte fixat där, men det kommer, det kommer. Ja, väldigt fint. Måste jag faktiskt säga att jag tycker att det är just nu. Här är de andra två. Eller den andra. Där, och sen har jag matchat med såna här som jag hittade på Loppis. Och så sålde jag ju min andra för att jag ville som bara ha en. För att den skulle kännas mer speciell. Här är mina skultuna ljusstakar. De älskar ju mer än någonting annat. Så... Jag tycker också att det typ ser lite snyggt ut när det har ramlat så här. Hallå! Alltså, jag har nya... Och jag ska försöka inte filma mina ben. Eller mina fötter. Jag har nya, de är typ ankellängd. Byxor från MQ. Och så har jag fortfarande på mig träningströjan. För att vi var ju och tränade i morse. På gymmet här nere i byn. Vi var typ där ganska tidigt också. I så här 9:30 tror jag vi var på plats. Det är lördag idag förresten, det glömde jag helt säga. Körde ett benpass och sen bytte vi om, eller ja, ish. Och for iväg till stan. Vi skulle kolla på diskmaskin, men det har slutat med att vi har köpt en via Angelica istället som jobbar i Luleå. Så den ska jag bara hämta på måndag efter jobbet, för nu blir det lite stressigt för nu måste vi duscha. Eller främst jag blir stressigt för jag har en lite lång hårprocedur. Jag måste duscha håret och sånt där och ha inpackning och fixa det och sånt. Och sen kommer Marcus och Lotta hit en stund. Vi tar typ någon drink. Och sen ska vi på musikquiz nere i byn. Det jag skulle säga med mina jeans var att de är från MQ. Alltså MQ har så mycket fint och bra. Gillar, gillar starkt. Min vinterkappa som jag har haft, inte den här. Den som är typ lite grå och väldigt stor. Den är därifrån. Och nu håller jag på att värma duschen. Så vi ska äntligen få en diskmaskin. Vi har ju bara så här vant oss med att handdiska. Den har ju typ lagt av. Eller den började låta, att den är jättegammal. Så vi liksom slutar använda den. Så vi bara, men vi ska köpa en diskmaskin. Sen bara, nej men det här går ju jättebra att diska. Men det blir så himla stökigt runt omkring. Man har ju som ingenstans att lägga bort saker. Så allting bara ligger framme och det är liksom disk överallt hela tiden. Antingen är det smutsig disk eller så är det diskad disk eller ja. Så nu äntligen. Här hade man velat renovera sovrummet. Men diskmaskin. Droppskydd. Så man ska ju ha spyta. Så det blir skönt. Få lite frönt. Men nu skulle jag gå och duscha. Vi passade på att köpa lite blommor också. Nu känns det extra kul när vi får lite besök idag. Kolla vad fint. Wow. Känns absolut som finaste buketten i det här huset hittills. Tyckte den blev jättefin. Plockade ihop några sådana blad och såna här. Ja.
Det här ska självklart kammas ur. Jag kände att mitt smink la jag 2 sekunder på, så det var inte så mycket att liksom hoppas på. Vi får se. Jag tror att Marcus och Lotta kommer vilken sekund som helst. De här kanske... gud. Så jobbigt. Jeans på sig. Här i alla fall min vibe, eller vad säger man? Lite silver örhängen. Vitt linne, oversized kavaj. Jag hade väl ha en oversized kavaj, men som kanske inte är riktigt så här stor som den här. Den är väldigt stor. Sen tog jag faktiskt ett bälte bara för att få in en liten detalj av silver. Och här är de här jeansen som jag pratade om. Så, ja. God morgon! Ser lite trött ut. Jag har ändå hällt i min Celsius och haft iPatches. Men jag är så trött. Jag ska ta tag i det här kaoset. Jag tänker bort med det vintrigaste vintret vi har här. Liksom bort med det som känns höst. Bort med typ svart. Alltså, och så plockar vi fram sommar och vår från den garderoben som vi har någonstans. Och typ, men bara allmänt hänger om här lite grann. Ja, det är min plan. Men hej, sa katten. Jag kallar henne för katt för att hon är lite som en katt. Visst. Jag känner att jag måste pigna till. Jag vet inte om jag ska byta om och få träna. Eller om jag bara blev sugen på det när jag hittade massa nya träningskläder som jag glömt bort i mina lådor. Det blir ju så att man använder... Men du hade mycket tårar. Det blir ju så... Oj. Det blir ju så att man använder ju mest samma. Nu ska jag fortsätta mitt kaos här. Men som ni ser, det börjar bli lite mer så här färgsorterat. Det är så mycket att tvätta. Det är så mycket att tvätta. Och nu pep ju som sagt inte diskmaskinen, den har vi inte än. Men tvättmaskinen. Klockan är 15.35 exakt. Johan har plockat ner listerna från vårt sovrum som han ska lägga i köket. Köket har jag utan listor. Alltid, tror jag. Och vi vill gärna få en lite finare touch i köket. Och vi vet att vi kommer inte renovera det på väldigt, väldigt, väldigt länge. Det är liksom priosist, om man ska säga. Så, ja. Det blir jag för listor där nu. Eller förhoppningsvis, vi får se hur långt han hinner. Så då är sovrummet utan lista istället. Men sovrummet har ju en plan för att göra det kanske ganska snart. Vi får se. Så det kanske inte gör någonting. Och det ser ju fruktansvärt ut. Så det gör ju ingenting om det ser lite värre ut. Jag själv håller på att göra en guidebok till Airbnb. Och våra gäster har lämnat. Och nya gäster har precis kommit. Så det är det jag gör. Och äter lite sådana här... Ja, ni ser inte så mycket kvar här. Ost, sour cream ringar och så öppnar jag en sån här. Så, jag har tvungen att tömma kameran igen. Det är mycket sånt där, men det är för att jag inte orkar tömma den helt. Men jag håller i alla fall på att göra en guidebok. Alltså väldigt enkelt, jag håller inte på att klippa och klippa själv, utan det här är i Airbnb. Vi får ju ofta frågor om så här, typ om det finns någon hundspann eller alltså någonting typ här i kring och lite så vart man kan äta och så. Och då brukar vi ju rekommendera samma saker till alla. Men istället för att liksom skriva det igen så kan man göra en egen här. Ja, det är inte så avancerade grejer. Här har jag lagt in
Bara direkt, alltså man, så här, man kan bara lägga in alltså Google Maps och så kommer upp bilder automatiskt och sådär. Och så kan man skriva lite text under typ varför man rekommenderar stället. Här är ju då Husky Farm i Tranuträsk, så det är alltså några kilometer bort, knappt en mil, inte ens nästan det. Här är så Rengrejs, det är några kilometer åt andra hållet. Så det finns ju sådana saker ändå ganska nära oss. Och sen ska jag lägga in Gödsgården och kanske Loppisen här i byn och sådär. Isbanan i Luleå, det är de tre jag har hunnit här med. Så lite sånt håller jag på med. Det är så roligt, alltså man är ju inte själv på sånt här. Jag åt hundspann en gång och det var för att, vad heter det, i Erikeiki, jag vet inte vad stället heter. Men, ja, jag kommer ju från Pajala då, om ni har missat det. Och utanför där då tar de in, alltså flyg från typ London, alltså gud jag kan ha helt fel information. Men så var det då i alla fall, tanken var att liksom flyga in folk som ville liksom träffa tomten och äta typ, vet jag, tornedalsmat, jag har ingen aning, köttsoppa, vad var det? Åka hundspann, ja det fanns säkert en massa andra saker också, jag kommer inte ihåg. Och då fick man liksom vara provpersoner och göra det här gratis. Det var inte jag jätteimponerad av, för jag tror jag gick i typ högstadiet eller kanske början på gymnasiet, så det var jag. Men då åkte jag hundspann, så det är det, men det är ingenting som jag känner att jag vill göra annars. Jag är inte sånt fan av aktiviteter överlag liksom. Träffa rena, ja, det har man väl sett rena liksom. Vi hade också i Pajala så här gamla och nya eljusspåret, och gamla eljusspåret då åkte man förbi, eller man åkte typ nästan i en renhage. Det var lite, det kan vara lite så här typ trevligt ändå, renar som står där ibland och tittar när man åker. Så renarna var ju ljuset kan man ju säga. Finns inte så mycket här vars vi bor, men Pajala finns renar. Jo, när man håller på här och försöker ändå sälja in lite aktiviteter, även om jag inte är så stort fan av sånt fall själv, men det är väldigt många andra människor. Så, nu ska jag säga att Gödsgården ska också in. Ställen, Gödsgården, och det är de som är här i Sjursmark. De hade, vi brukar vara dit på sommarkafé, och även äta julbord. De har jättegott julbord. Ja, och de har ju som liten häst där och jag tror de kanske har kaniner och sånt, men sen har de ju mycket typ, man kan boka bröllop, jag tror att det brukar säga konferenser, så det är mycket sånt också, och typ jag tror att man kan hyra rum där och basta och sånt. Jag ska kolla upp det lite bättre. Men oftast är det att folk frågar oss när de är på plats när de är här och typ ska åka dagen efter. Och jag tror att man måste boka tid om man ska vara på Gödsgården. Men jag är inte helt säker. Jag ska i alla fall kolla upp det och skriva in här lite grann. Jag ska komma på någonting och sälja in här. Kolla här, vi behövde ju få in den, alltså synd att vi inte hade likadan lista för den skulle ju se inbyggd ut, men nu vart det inte så. Men, var ska den här? Ja. Ja, så den passar hyfsat i alla fall. Då säger jag till Johan, vi gör så här. Okay. Eller ska du säga hur jag gjorde först? Jag vet inte exakt hur du gjorde, du höll på med något avancerat. Och då säger jag, peta in ett papper, måla, klart. Då gjorde du det, och nu har det varit kapat. Mm. Jag är nöjd över mitt bidrag. Ja, det var bland annat att den är så kvar. Mm, det tror jag. Mm. Så då återgår jag till matlagning. Mm. Jag kan titta på filmen om du lägger dit då. Jag ska skapa en till den här. Ja. Nu har ju Johan hunnit lägga listor i typ hela köket. Men jag tänkte visa var han inte har lagt den. Han är ute och kapar lite mer. Alltså det ser ju som så himla ofärdigt ut. Och nu när jag vet att det gick så här fort att bara liksom spika upp lite listor.
så undrar jag verkligen varför vi har levt så här i 4 år. Men alltså, ja, det har blivit så. Men nu ser ni, här är listor, här under är det. Men här är listor, och det ser bara mycket mer ut som att någon lever här, bor här. Så det är en sån här liten grej som ändå gjorde ganska mycket. Det här hörnet antar jag att han ska fixa tillbaks. Jo. Jag vet inte riktigt vad jag har sagt, men det har varit mycket om den här väggen i alla fall. Vi har inte målat den färdigt i helg, utan igår hade vi fullt upp och idag... Vad har vi gjort idag? Vi har ätit våfflor, det har inte ens ni sett. Johan gjorde... Gud, nu är det bara Johan som lagade... Nej, men jag lagade faktiskt mat nu ikväll. Jag gjorde en gratäng. Så duktig var jag. Så nu har vi ganska många matlådor i alla fall den här veckan som är klara. Vad skulle jag säga? Vi har gjort våfflor. Vi har kollat reprisen av Mello. Eller reprisen som man väljer själv när man vill titta på den. Vi har gått på en lång promenad längs skådespåret med Pixie. Börjat med listan i köket. Jag har ju tvättat och hängt upp tvätt och vit tvätt. Och sorterat i min garderob hur mycket som helst. Redigerat. Jag har gjort den här guideboken. Nej, men nu kommer jag på att jag ändå gjort ganska mycket. Men jag har tagit det lugnt. Jag var sugen på att träna, men det blev inte. Det blev den där promenaden och that's it. Och så nu har vi mat då. Och nu när Johan har kapat listan och lagt upp det. Och jag har redigerat lite mer. Då borde klockan vara... typ 9 och det är söndag kväll, så då säger vi tack och godnatt och kanske kolla på någonting, eller så går vi bara och lägger oss. Renbäddar måste jag också. Listan bara blir längre. Ja, nej, men tack så jättemycket för att ni har kollat. Ha det så bra, vi syns igen i nästa. Hejdå.